Elaine Asp, Heavy Igren, samisk restaurang. Det är ju väldigt spännande, en samisk restaurang i en liten by. Kan du berätta varför, hur kan man driva restaurang där? Ja, man ska vara lite tokig och så ska man gilla att laga mat och så ska man älska sina egna råvaror. Var beredd att lägga ner mycket tid förstås. Eftersom vi ser till att hålla allt egna råvaror vi kan nu, som kött och fågel, fisk och bär och örter. Så det är en del samla, en del jaga och en del stycka innan det på tallriken. Du skriver, eller du säger, förlåt, en samisk restaurang säger du. Och vad är det som för kännetecken för den samiska gastronomin? Så är det här lite kort. Det är väl användningen av hela djuret kanske då. Väldigt inne just nu överlag i hela Sverige. Men någonting som är traditionellt, att vi har använt verkligen allt på djuret. Det man inte kan äta och det man inte ger till hundarna, det kan man åtminstone slöjda utav. Så att det mesta på ett djur används. Och vi provar och använder allt vi kan och varierar menyn efter vad vi har för tillgång på kött och fågel och fisk och så. Och nu har du tagit dig från Glen hit till Nyköping på Gastronomiskt Forum. Och vad är din upplevelse? Nu börjar vi närma slutet snart. Men nu har du ju varit med många diskussioner. Vad har din upplevelse och känslor så här långt? Jag tycker det har varit jätteroligt. Och det har varit mycket givande diskussioner. Värdefullt att få se resterande av branschfolk. Alltså på alla nivåer. Både producenter, och restauratörer och kockar. Även från Jordbruksverket och alla möjliga folk som är här. Och höra olika åsikter från olika nivåer. Liksom. Det har varit jättevärdefullt. Och sen såklart liksom, se vart är matlandet på väg. Åt vilket håll. Och vad ska man satsa extra på kanske och vad ska man inte. När du kommer hem till Glen. Och dina nära och ditt nätverk där. Vad kommer du berätta för dem från den här träffen? Oj. Ja, men jag kommer nog berätta att det var otroligt mycket trevligt folk här. Jättetrevliga samtal och verkligen riktiga samtal. Och självklart mycket god mat som vi fick smaka. Speciellt igår. Det var ju en hel dags provsmakning. Jättekul. Mm. Så att hur får vi, alltså, kan man säga att du skulle kunna vara här som en representant för den samiska traditionen? Ja, det skulle man väl kunna säga. Det är klart, vi använder ju alltså alltid traditionella råvaror. Mycket traditionella rätter har vi ju. Men ibland lite twist, nytänk så. Men se till att det är äkta rakt igenom. Kan vi hoppas på att vi kan få in den samiska influensen och traditionen mer i vårt gastronomiska samtal framöver, tror du? Jag hoppas det, för jag tror någonstans kanske att vi lever så ganska basic fortfarande som man gjorde traditionellt tillbaka i Sverige, i hela Sverige. Så lever vi ganska mycket fortfarande i den samiska världen. Kanske vi har någonting att dela med oss av till övriga gastronomiska Sverige. Mycket har ju såklart redan hänt eller är på gång att hända, men ja, jag hoppas det. Jag tror ju att vi har jättemycket att lära, vi behöver ju passionerade lärare, och de ska ju komma från de som lever i traditionen, och jag har inte känt att det har funnits en sån kontaktyta. Det är dags nu att vi får den typen av kontakt så vi kan börja dela erfarenhet. Kan det här vara en väg med de här gastronomiska forum? Ja, det tror jag absolut det kan vara. Jag menar, ni har ju möjlighet att bjuda in fler samiska matmänniskor. För det finns ju fler i Sverige, även om de kanske håller till längre norrut än oss. Så det tror jag absolut. Och jag kan också känna att mycket utav fördomar och motsättningar håller på att släppa i dagens Sverige. Folk är öppnare. Mm. Underbart att höra, och tack Elaine för att du kom hit, och jag hoppas vi får en fin avslutning och vi snart får träffas igen. Tack! Tack själv, trevligt att komma. Mm.